Det var i början av november som Ulf Sjöstedt från Västerås drabbades av akut njurstensanfall. Han kördes med ambulans till kirurgakuten på Västmanlands sjukhus där han lades in på ett rum. Men inne på rummet började han må illa och spydde vilket VLT var först med att skriva om. Och personalen tvingade honom till att själv torka upp sina egna spyor. Ulf trodde först att det var ett skämt, men så var inte fallet. Personalen kom med en hink och de svabbade av men han säger att han fick torka upp allting själv. Han beskriver det hela som kränkande och säger att chefen för sjukhuset nu har bett om ursäkt för händelsen. På akuten menar man att det här är en unik händelse och att det inte ska inträffa inträffat tidigare. Till VLT säger områdeschefen på akuten att det är någonting som har brustit. Ulf Sjöstedt har anmält det som hänt till patientnämnden.